läser, förstår du? Ja, ja. När man läser så händer det grejer inne i kroppen. Marcus är på en fest och han ser en tjej som sitter och röker i ett fönster och han vet direkt, det här är min stora kärlek. Och när man hittar sin stora kärlek, då blir man så jävla glad och man vill bara vara nära den här personen hela tiden. Och man vill liksom bara äta upp varandra nästan. Så vad händer då när han får reda på att den här stora kärleken vet att hon ska dö? Det var så sjukt för jag tappade den. Och jag bara shit, liksom, så support, vad ska jag göra? Och så bara var han hel. Fattar du? Det blir inga sprickor eller... Det är skitbra. Så här, den är precis som den ska. Liksom. Jag har rätt ordning och allting.